Gubbhörnet. Jag vet inte Sungen om du vill berätta hur det gick till det här. Ja, du tyckte ju det var jätteroligt på en gång så här. Sen bara, men vad fan är gubbhörnet för någonting? Hallå på er! Då var vi igång. Och idag har jag ju Sungen med mig som utlovat. Sungen känner ni väl igen? Hej Sungen. Ja, vem gör inte det nu för tiden? Han är ju överallt han. Han är ju det. Han är ju det. Det är bra. Ja, nej men vi tänkte köra och nu är det inte bara Brynäs utan nu blir det fokus på hela SHL. Och tanken är ju då att köra lite SHL i början och sen så avslutar vi med fokus på Brynäs. Sen namnet då, Gubbhörnet. Jag vet inte Sungen om du vill berätta hur det gick till det här. Ja, du tyckte ju det var jätteroligt på en gång så här. Sen bara, men vad fan är gubbhörnet för någonting? Ja, men gubbhörnet det är en gammal klassisk hockeyterm där man skjuter lågt. Om du kommer, ja, det kan vara på bägge sidorna. Vissa säger att det bara är bort, om du kommer in från höger, att du skjuter ett gubbskott i bortre hörnet. Men det kan vara på i bägge hörnen så att säga. Ett lågt skott helt enkelt. För gubbar, de får inte upp pucken i nättaket. Nej. Så nej, därför kallar det var någon som sa också att det var för att de var mycket smartare när de var äldre, men det var inte så då. Nej, det tror jag inte. Det var ingenting med det att göra. Nej. Nej, men det är och vi är två gubbar som sitter och gaggar hockey, så ja, det passar väl jäkligt bra tycker jag. Ja, det var jättebra namn. Sen är ju så här, min tanke med det här i alla fall, det är ju att man ska inte behöva titta på hockeykväll och på det här Sportspegeln, utan det här är det enda program man ska behöva titta på. Ja, gillar man hockey så då är det gubbhörna som gäller. Då räcker det här liksom. Ja, annars finns det såna här Nocco-sponsrade småpojkar som springer omkring och golftävlingar och det är, ja, ni vet. Där kom det. Nej då. Ja, men jag vet inte, är det något mer vi behöver tillägga innan vi drar igång eller? Nej, jag tycker se till att prenumerera på kanalen och så brukar man säga, sätt in den lilla plingklockan så ni inte missar någonting. Det är tisdagar 10:00 kommer vi släppa avsnitten. Och varje tisdag då? Varje tisdag. Så ja, sen som vanligt brukar jag göra så, eller så om man tycker det är dåligt. Det är också okej. Mycket så. Mycket så, ja. Det tycker algoritmerna om, tror jag. Ja, de säger ju det. Ja, nej men vi drar igång då med veckans SHL och nu är det ju så att det har ju bara varit en omgång den här veckan och då blir det alltså vecka 37 som har varit, därför heter avsnittet då vecka 37. Yes, ganska logiskt faktiskt. Ja, jävligt logiskt. Men jag tänker då på, om vi börjar med Frölunda-Linköping, så slutar ju den 2-1. 2-1 målsnål match. Till skillnad från vissa andra matcher, men två bra målvakter i Jesper Myrenberg och Lasse Johansson. Höga räddningsprocent. Bägge två. Ja, det är väl det. Två Frölunda är ju topptippade. Linköping är väl inte det? Nej. Jag vet inte, Vrana, var han med? Jag har inte koll. Oj, jag kollade inte på matchen så jag har dålig koll på det. Han har uppenbarligen inte gjort massa mål. Nej, nej precis. Vad är mer värt att notera från den matchen? Vi har ju det där matchstraffen. Första avstängningen. Ja, just det. Och Mikko Kokkonen som la en crosschecking i nacken på en Frölunda-it. Han fick några matcher och så fick han böter 12 500. Ja, det är en dagslön för en annan, så det är ju det svider. Ja, nej men det är väl sånt som kommer hända. Det brukar vara så. Ja, det kommer att vara i varje omgång skulle jag tro att det blir minst någon anmälan i alla fall. Sen får man ju se om det blir avstängningar. Ja, så är det. Jaha, sen har vi Djurgården-Skellefteå. Djurgården-Skellefteå, ja just det. Imponerande måste man väl säga av Djurgården då. Verkligen, det var lite fram och tillbaka där i början, men sen så tog de ner. Ja, det var starkt.
såg man inte riktigt. Ja, ganska smockfyllt Hovet. Och ett snyggt tifo hade de också faktiskt. Ja, just det. Grattis Sverige stod det väl. Det var lite kaxigt. Ja, det är lite kaxigt, men vi kommer ju in på kaxiga saker lite senare avsnitt. notera att Joey LaLeggia, nyförvärvet, backen, gjorde Djurgårdens första mål i SHL den här säsongen. Och att, Hellberg, jag såg inte matchen heller, jag har sett highlights. Hellberg har jag hört var stabil i kassen för Djurgården i alla fall. Ja, han kommer bli viktig. Ja, mycket viktig. Sen är det väl så alltid nykomlingar förutom Brynäs förra året, och så brukar det gå bra i början. Och så brukar det, så vi får väl se vad det är svårt att prata trender efter en omgång. ja, inte om man kollar på forum kan man säga. För Nej, där har du ju experter som säger redan nu hur... Det är många som har exploderat. Ja, Ja, nej men Färjestad-Rögle. Färjestad-Rögle, den var en överraskning skulle jag säga. 2-3 där i sadden. Rögle har väl varit lite en dark horse. Jag har liksom inte hört varken bu eller bä om dem i år. Så det barkar väl åt ett mittenlag då, Rögle. Ja. Bättre än förra året i och för sig, då de åkte ut mot Malmö. Ja, just det. Men Färjestad är topptippad i alla fall. Ja, men vek ner sig igen. Det är ju, hur bra är Färjestad? Det är ett stort frågetecken. Ja, det lär ju visa sig efter. Som sagt, det är jäkligt svårt att spekulera efter en omgång. Men... Inga trender, nej. Nej, vi får se. Ja. Men sen har vi HV Örebro. HV har ju inte varit topptippad, inte Örebro heller för nej. Det. Men jag såg att det stod 3-3 där bara när det var några minuter kvar. Så gjorde de mål i slutet där, Örebro. Ja. Så det var väl lite tungt för HV, kan jag tänka mig. Ja, de hade väl gärna velat haft med sig poäng i alla fall från den matchen. Men där hade vi en ganska stor dominant i vad heter han? Patrik Karlqvist. Han gjorde alltså 2 mål och 2 ass. Så han var inblandad i allt. Men han är ju duktig. Jag kommer ihåg förra året någon gång mot Brynäs också. Han var riktigt bra. Ja, han är bra. Han skulle vi vilja ha upp till Gävle kanske någon gång. Just det. I rätt tröja då. Ja, exakt. Sen har vi Leksand, Timrå. Den lyckas jag se på en restaurang i Gävle lördags. Ja, jag såg också lite delar av den faktiskt. Ingen välspelad historia, men Leksand tar 3 poäng och det tror jag de är jäkligt glada för. Det tror jag också. De ska vara glada för Gidlöv i målet. Han var duktig. Och sen, det var ju inga mål i sista perioden. De gjorde väl 3-1, sen var det 3-2 i andra och sen stängde de igen där. Ja, jag skulle väl säga att Timrå låg väl på ganska hårt i tredje perioden. Så grattis Leksand. Ja, det var starkt. Får vi se. Ja, får vi se. De är ju inte direkt topptippade heller Leksand. Nej, och vad jag har hört så har de inte råd med några nyförvärv heller. Nej, så de får väl se till att inte låna ut någon målvakt i år, så blir det nog bra. Just det var där också. Ja, och så har vi Luleå Malmö. Då har vi ju krossen, den stora. Ja, den enda matchen som gjorde att Brynäs inte ligger sist för tillfället. Ja, vi tackar för det. Tack Luleå. Tack Luleå. Ja, 5-0. Ja, och sen Filip Eriksson gjorde ju hattrick där, eller hattrick, men i alla fall, så det var ju starkt. Och jäkligt snabbt mål. Jag tror första var efter 11-12 sekunder bara, första målet. Så lite tung start för Malmö. Det är det. Och nu ska ju vi möta Luleå här i Vi som i Brynäs då alltså. Ja, just det. Ja. Inte du och jag eller? Nej, just det. Inte vi två. Nej. Nej, men det är ju... Ja, och tabellen behöver vi inte dra nu. Det är svårt, eller efter en omgång. Men... Jag tänkte en sak från Matteus Ward där. Han fortsatte på inslagen väg från SM-finalen. Höll nollan nu mot Malmö igen så. Han är otäckt bra den där. Han är ju för övrigt från Nyköping där jag kommer ifrån. Jaha, är han det? Jag tror att han har sin bror här faktiskt. Ja, du kanske kan få med en liten intervju på brorsan någon gång då. Ja, kanske. Det blir jobbigt att åka upp till Luleå och bara intervjua. Ja, nej men tabellen är inte mycket att snacka om. Malmö ligger sist och Luleå ligger etta, kan man ju räkna ut. Ja, det är det enda vi behöver gå igenom nu tror jag. Så tabellerna får vi återkomma till nästa vecka. Yes.
Ja, sen hoppar vi vidare då och då är det ju Brynäs. Och Ja. jag var ju på matchen och du såg den på TV. Yes. Om jag börjar med uppladdningen som var i stan, det var helt enormt. Jag har inte sett något liknande i Gävle. Du var med på det här tåget. Nej, vi såg bara massa bilder när de kom och hörde och så. Vi var inne i arenan sen. Men det var mäktigt och det trycket som var i de första 2 perioderna, det var alla SM-final, om inte ännu värre faktiskt. Och sen just Bäckström, när de presenterade honom, det var ju helt jäkla galet alltså. Och till och med när han vann första tekningen, trycket. Ja, det var häftigt. Ja, det är inte så höga krav. Vinn tekningen så, nej men. Ja, nej men sen matchen då, om jag tar från mitt håll, det var ju jäkligt svängigt, men jag tror faktiskt att Brynäs var lite för taggade. Alltså de var lite för, de gick på rus istället för att hålla sig till spelsystemet som de hade här i sista CHL-matchen. Så ja, det var ju tråkigt. Det var ju 4-7 upp i kassen, men ja. Ja, nej jag har väl inte så mycket annat att komma med förutom att det var väl inget skönligt. Jag tycker väl Brynäs var väl det bättre laget om man ser, nu är det svårt att förklara när man förlorar eller släpper in 7 mål. Men jag tycker de var det laget som hade mer spel i anfallszon i alla fall. Ja. Och mer skott hade de ju också. Ja, det är inte också. så övertygande, men det var ändå mer. Alltså. Ja. Sen nej, så var det ju ja. Nej, kör du. De gjorde ju det här hela tiden. Så fort de kvitterade så kom det ju ett mål efter 1 minut. Så ja. det var ju lite psykologiskt allting där. Precis. Ja, nej det var jobbigt. Man hoppade i soffan när de gjorde mål och lika förbannad var man minuten efter liksom. Så nej, de lärde sätta försvarsspelet till att börja med. Framförallt boxplay. Det var ju 4 i boxplay och det får ju inte ske. Nej, det är 3 för många. Ja. Sen då, Bäckström gjorde ju inga poäng, nu sa jag Bäckström. Och nu har vi Ding! 10 kronor när man säger Bäckström. Men Bäckström gjorde ju inga poäng, men däremot på powerplay-målet där, 2. Ja. Där var han ju faktiskt, när han tog in pucken där syns att det finns lite klass i den grabben. Och sen hade han ju ett par passningar till Silverberg som mycket väl har kunnat droppa ner på Silverbergs klubba. Oh ja, ja Silverberg fick ju träff på en till och med som en riktigt fin räddning av målisen på bortre stolpen. Den hade klingat rätt bra om vi hade fått in den. Jag tror ju det här kommer kanske. Men det man är rädd för, det man är rädd för bara att de blir, nu det här vet ju de om också, att de inte blir för lättlästa i powerplay liksom, att Bäckis bara står och liksom söker flippmacka för det. Ja. Men jag hörde Hjellstedt sa något, jag tror det var Gävle Dagblad om just det där. De ställde just den frågan om det blir för lättläst, men han sa ju det, vi har ju 3 spelare till. Alltså om de nu täcker ut Silverberg och Bäckström så har vi ju 3 till. Oh ja, det kan ju öppna vägar. Oh ja. Ja, så det är ju där de måste vara beredda på. Men precis som du säger, de får inte bara stå och lägga den där flippen hela tiden. Nej. Men som du säger, du säger, det kommer. Ja, jag tror också det kommer. Ja, så det var ju man var ju lite besviken där på kvällen, men ja. Det vart som ett antiklimax kan man säga. Man var så jäkla hypad, men sen så dog det av rätt fort. Och sen har vi ju Brynäsforumen då på Facebook och det har ju spårat ur totalt. Ja, de skulle ju åka ut nu. Alla ska avgå. Det är världens sämsta målvakt. Bäckis är världens sämsta nyförvärv. Ja, det är helt otroligt. Ja, det är fascinerande hur folk fungerar inuti huvudet. Brynäs engagerar ju i alla fall. Det kan vi. Det är bra. Det är väl bra på ett sätt. Det är jäkligt bra. Ja. Men vi får se när det lugnar ner sig här i veckan. Ja, det var det. Ja. Sen har vi då veckans lirare har vi ju tänkt köra och nu pratar vi Brynäs. Och jag säger ju Johan Larsson. Han sa själv att jag stod på isen bara och pucken droppade ner framför mig 2 gånger, men jag tyckte han var den bästa spelaren på plan. Ja, han hade väl någon propp också. Han är alltid en retsticka och han viker ju inte ner sig framför målet om man säger så. Nej, men han är stark. Nej, jag tycker kanske inte bäst på plan, men det var viktigt att Bellows fick göra ett mål.
tror jag. Ja, det var viktigt. För han spelar 3D-kedjan också. Ja, men det blir spännande att se. För han vill jag ju ha en 15-20 kassar på i år. Ja, men det är som du säger, den var viktig också. Ja. Sen har vi något som heter veckans snackis har vi tänkt ta upp då. Och den här veckan får det ju bli Brynäs. Ja. Brynäs lilla marknadsföringskupp eller kaxiga. Ja, rätt Hela så. Sveriges lag. Ja. Stod du på bussen, det var så det började. Såg jag. Och jag kan väl säga, man kan väl tycka vad man vill om det. Det har blivit lite tudelat i Sverige om man säger så. Vissa blir ju förbannade på att vi använder deras, eller att Brynäs använder deras landmärken. Medan andra liksom, ja men det är klart vi ska ha det. Inga har så många fans ute i Sverige som Brynäs har. Nej. Kan ju stämma det också, men ja. Jag tror att Greve i Djurgården sa något helt annat. Att hela Sveriges lag var ju Djurgården då, men... Ja, men det är klart han säger det. Det är klart han säger det som spelar i Djurgården. Nej, men SVT var ju där i arenan, så vi vart ju faktiskt intervjuade, både jag och Thomas. Det har inte kommit än, för de ska göra det på massa olika arenor och fråga motståndarfans också. Så det kommer i veckan det avsnittet tror jag. Sen om vi blir med, det vet jag inte. Men de gjorde intervju med oss i alla fall, så vi får väl se. Men ja, det får bli veckans snackis helt enkelt. Ja, fortsätt snacka om det. Vad tycker ni? Så droppa en kommentar vad ni tycker om att vilka... Det var Avicii Arena. De hade Turning Torso. De hade Höga Kustenbron. Ja, just det. Var det något mer? Nej, inte som jag har sett. Poseidon va? Hade de inte det till och med? Eller har jag missuppfattat det från Göteborg? Ja, det är en snackis i alla fall. Ja, sen har vi lite så här andra grejer också. Vi tänkte om ni har så här information som vi inte sitter på, som inte är officiellt, det får ni jättegärna skriva till oss. Vi lägger alla sociala medier här nere eller ligger här i texten. Annars, kontakta oss gärna om ni har något riktigt så här spännande som vi inte vet om. Så vi vill ju vara först med sånt. Ja, det kan ju vara vad som helst. Rudin har slutat linda hela klubban. Nu lindar han åt andra hållet. Vad beror det på? Det kan ju bli veckans snackis. Ja, det kan verkligen bli det. Ja, sen som jag har sagt tidigare så har vi ju fått tillgång till att börja träffa spelare. Och vi får se om det blir den här veckan. Det kan bli en spelare den här veckan, men vi får återkomma om det. Ja, det kan ju bli riktigt spännande. Det är inte bara spelare. Jag skulle gärna vilja träffa Alsen också och snacka lite med honom. Kanske Janne Larsson, Ove Molin. Kanske om Janne Larsson så träffade jag faktiskt honom i lördags. Jaha. Jag sprang fram och slängde handen på hans här, i hans. Oj, hej. Jag bara tvungen att ta det i hans. Ja, så han. Fan är du? Svettiga Nyköpingsbo. Ja. Nej, men jag tänkte på det. Det skulle vara en idé att träffa en materialare kanske. Och höra lite inside info. Ja, men sånt också. Sen även har vi pratat om supportrar och kanske sponsorer också. Men om ni som tittar på det här, ni får jättegärna höra av er också om ni har några idéer och så. Vad vi kan göra. Oh yes. Vad har vi en kommande vecka här nu då? Jag ska bara säga, jag såg någon dansa runt i stringkalsonger på häromdagen. På några sociala medier? Nej. Nej, det har gått mig förbi i alla fall. Det kan jag. Det var någon brynäsa. Ja, det var någon långhårig. Så, ursäkta. Nu kommer jag av mig här, men... Ja, sorry, tappade tråden. Vad har vi Brynäs matcher i veckan som kommer? Ja, nu börjar vi ju med Luleå då. Luleå idag. Ja, just det. Eftersom det här är... Jos ska ju hyllas. 200 matcher. Och jag såg att det var 7000 biljetter sålda, så jag gissar att det blir nästan fullt igen. Snyggt för en tisdagsmatch. Verkligen, de brukar vara svåra annars. Ja. Sen har vi ju HV borta. Ja, lite utav en nyckelmatch skulle jag... Ja, verkligen, och då får vi se hur knäckta HV är av det här som hände och hur det går för dem nu. Nej, det blir spännande. Och sen har vi Örebro hemma på lördag. Exakt. Då ska jag och Nelly dit. Jag vet inte om du ska dit. Jag ska dit. Jag kommer att sitta i Skybar då. Skybar, då är vi på plats alla då. Så då har jag dig nedanför mig.
Så det kan komma en snus och dingla ner. Ja, just det. Bra, då vet jag vem det är. Nej, men så har ni sett det här och dyker på oss på lördag, så kom och säg vad ni tycker. Ska vi förbättra någonting? Ska vi ändra någonting? Vad som helst. Det vore jättekul, och som sagt, som du sa förut, kommentera gärna här nere vad ni tycker. Ja, det här är ju första avsnittet, så vi behöver lite in. Ja, det blir mer avslappnat i framtiden. Det blir liksom... Vi Men det växer. verkar som vi har haft tekniken med oss idag i alla fall. Ja, vi får väl se hur det går och få ut det här på internetet sen. Ja, just det där. Nu kommer du bara, rekord. Jävlar! Nej, ja, det tror jag inte på. Det var ju där vi glömde. Ja, Ja, nej men känner du nöjd eller? känner mig riktigt nöjd faktiskt. Jag gör också det. Då säger vi hej då, och sen så hoppas vi att ni fortsätter kolla på. Ses vi på tisdag? Ja, det gör vi. Hej! Hej!